Hej! Jag sitter här och är inte så lite starstruck idag. För jag har bjudit in en författare, företagare, retorikexpert och föreläsare som har fått höra att hon inte kan vara allt det där eftersom hon är kvinna, ung och vacker. Jag vet ju personligen att det är fullt möjligt. Men nu så säger jag välkommen till Elaine Eksvärd. Tack, tack snälla. Jag har ju verkligen förnedrat mig för att du skulle kunna komma hit. Nej. Ja, jag har kämpat jättehårt för att vi skulle, och nu är du äntligen här. Jag är jätteglad. Jag är så himla glad att jag fick. Jag tänker så här inledningsvis, för det känns som att din karriär är ju inte att du pluggade till jurist och sen blev jurist och sen blev du en jätteduktig jurist. Ja, precis. Ja, du menar, men jag menar så. Du har inte tagit, utan din bana, det känns som att du har skapat den själv. Hela. Ja, alltså, vad ska man säga? Jag pluggade till retorikkonsult och det hade ju jättestor hjälp av, annars hade jag inte varit där jag är. Men sen så funderade jag på hur man kunde göra det lite mer modernt. Mm. Alltså vardagsretorik och inte använda så mycket akademisk terminologi. Och sen så jag är så himla intresserad av psykologi och beteendevetenskap. Så jag kokade ihop det här i och liksom knatt ihop med retoriken. Men du har pluggat andra ämnen också? Eller? Nej, det är retorik. Utan, det är intresset jag bara, som är. Ja. Mm. Ja, mitt intresse för fackböcker. Ja. Och sen så tycker jag det är väldigt spännande med det här med introverta och extroverta människor. Mm. Jag vill liksom att alla ska få vara med i retoriken, inte bara de här monologmonstren, alltså de som är som jag. Ja. Och bara babbla, utan också de här lågmälda som kan få folk att lyssna. Mm. Så att, det låter klyschigt, men jag tycker människor är väldigt spännande hur vi interagerar. Mm. Mm. Men och jag tycker du är väldigt spännande. Ja. Och jag tänker att det har ju gått väldigt bra för dig. Och du har ju kommit väldigt långt fast du är så ung och allt där. Mm. Jag tänker att det har jättemycket att göra med din hållning och din utstrålning och ditt leende. Tror du det? Vad tror du som retorikexpert om det? Jag hoppas att det har med personlighet att göra. Jag försöker få folk att bli autentiska när retoriktränar dem. Många tror att det handlar om att man ska prata prydligt, men de vi tycker om att lyssna på, det är de som är sig själva. Mm. De säljarna som vi köper av, det är inte, de bästa säljarna är ju så här autentiska, inte de här tjena, utan man känner att det är en människa, inte en robot där. Mm. Sen så, i och med att jag har gått bättre med karriären, så har jag märkt att det finns de som klättrar och tror sig bli för mer än folk. De ser liksom livet som en pyramid och nu är jag här uppe och du där nere. Mm. Och det tycker jag är så himla sorgligt att man mister den där ödmjukheten. Så jag ser mer livet och karriären som en fotbollsplan. Du vet aldrig när du möter alla på samma nivå. Du är mamma. Ja. Ja. Och jobbar jättemycket. Mm. Har du funderat på, alltså sen du blev mamma, har du tänkt på hur det har, alltså förändrat eller påverkat dig som jobbmänniska? Ja, alltså jag tycker inte alltid är värt det lika mycket. Om det tar energi från min son, eller tid från min son. Jag tänker bara på det här året har jag haft väldigt många bokningar som vi bokade för länge sedan och då jag ska övernatta. Och jag säger nej, jag vill lägga min son och jag vill vakna upp och äta frukost med honom. Det är så mycket mer värt än alla uppdrag i världen. Mm. Så att pengar är en sak, det är en valuta, men tid är där jag är urfattig. Mm. Och det håller vi på att ändra på, för jag mår inte bra av att inte få vara med honom. Nej. Och så ska man ha tid själv också och med sin man och sina vänner. Mm. Så. Men det där är ju väldigt lätt att säga, tänker jag, just det här att barnen kommer alltid först och sådär. Men sen kanske det är lite svårare i praktiken, just eftersom när det gäller jobbet så har man ofta deadlines och saker man måste göra annars så. Men med barn så har man ju egentligen inga måsten förrän, som man ser konsekvenserna av förrän de är vuxna och har blivit förstörda. Men alltså jobbet är ju någonting man måste sköta här och nu, och det får och missköter man det så får det ett direkt och konkret resultat som man kan se nu. Ja. Och det är ju lätt att säga, som sagt, att barnen är viktigast, men om man inte har ett jobb, så tror du att du skulle vara en bra och härlig mamma som vill äta frukost med din son hela tiden om du var arbetslös? Nej, alltså, jo, men jag skulle fortfarande göra de här, frukost måste man göra och sova måste man göra. Men jag skulle ändå hitta tid till det. Så jag tror inte att man får slukas upp.
Många, jag är inte mitt jobb, jag är Elaine. Och jag kan liksom inte ha mitt jobb som hela min identitet. Jag tror så väldigt många gör det och tror att men det här är det handlar om, min karriär. Och jag vill inte vara den som vaknar upp när jag blir äldre och inte känner, min son inte känner mig. Så att jag tycker det är jätteviktigt. Men det svåraste är att liksom sluta ge sig själv dåligt samvete. Jag gör så gott jag kan. Och Matteo mår bra. Jag vet att du kanske inte tycker om att du är expert på... Jag gissar att du inte tycker om att du är expert på härskarteknik. Ja, just det. Men det är du ju, väl, antar jag, av bara farten. Ja, det kanske är. Det kommer på köpet. Ja, sådär. Du måste ju veta massor om det. Och då vill jag att du, om du går utanför din egen familjesituation, ge råd till alla mammor som tittar nu hur man ska härska över sina män. Jaha. Och det låter som ett skämt, men det är det inte. Ja, nej, men en jättebra grej är ju martyrskapet. Martyrmetoden, den funkar väldigt bra när man är gravid. Jag har ju precis blivit gravid. Ja, du... Det är så skönt att sitta, egentligen vill jag bara sitta så här med gylfen ner. Och... Det här är verkligheten. Jag tycker du ska gå all in och knäppa upp den där stackars knappen. Får jag det? Ja, så att bebisen kan vara sig själv där inne. Gud vad skönt. Underbart. Det är tv-historien nu. Ja. Vad var frågan? Jo, hur härskar man över sina män? Och då var du inne på martyrskap. Martyr är jättebra. Och när man är gravid. Ja, den är extra bra när man är gravid. För då kan man alltid säga för att jag är gravid. Ja. Jag är stressad nu, jag måste gå iväg för jag är gravid. Så den kan man ju alltid använda. Jag har burit det här barnet i 9 månader. Och sen så amma, allt det där. Men det kan man inte leva på? Nej, det går ju väldigt bra de här 9 månaderna. Ja. Jag saknar faktiskt det när det är över. Vad har vi mer? Ja, martyrmetoden, den kan du köra. Sen kan du köra komplimangmetoden. Att man liksom, älskling, du som är så himla bra för det här. Skulle inte du kunna göra det här? Men så kan man också kontra med att man själv har gjort någonting för den personen förut. Vill du få någonting gjort, påminn om vad du har gjort innan. Den är jättebra. Rekommenderar du sexuella tjänster? Nej. Nej. Vad är en sexuell tjänst? Sex är ju härligt. Ja, visst. Ja. Men man kan ju låtsas att man inte tycker om det. Och sen, du får det här av mig. Men gud vad hemskt. Vad heter det? Vad är det för hemskt med det? Vad heter det? Vad prostituerat? Du får den här livet, tjänsten. En det vill jag att du betalar med. Det var så här, Solsidan i Skodos. Ja. Ja. Jo, är hela livet en prostitution? Det kanske det är. Lite grann, jag tror det. En smula. Jag kände att jag prostituerade mig lite för att du skulle komma hit. Ja, men jag köpte det. Ja. Men för vad jag tänker på är att man så lätt hamnar, innan man får barn och innan man är i en tokseriös relation, att det är lätt att tänka att jag ska inte bli som min mamma, eller jag ska inte bli som den, och jag ska inte bli bitter, och vi ska vara jämställda, så svårt kan det väl inte vara, bla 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 bla. Och sen lite förbaskat så sitter man där, och det är inte rättvist. Nej. Och man känner att det här är inte rättvist, men så blir det obehagligt att prata om, därför att man kanske lever ihop med en man som är väldigt bra på att snacka ner en, för att man hamnar i könsroller som liksom bara farten. Alla de här förhandlingarna som jag tänker att där kvinnor ger sig för att det kostar mer att kämpa, att inte ge sig, och då kan man lika väl jag orkar inte så. Det där är så farligt. Det är att de argumenterar för att deras tid är mer värd än den andra. Jag tror att det är viktigt att man som partner ser, men vad tjänar jag på att hon får göra det hon behöver? Jag är rätt bra på det här, på att snacka till med saker. I min familj så är det snarare ett matriarkat. Så att jag måste tänka på att inte snacka om kull Gustav. Så jag har lärt mig att om han vill, han köpte en motorcykel i somras. Och jag har lärt mig att om han åker ut på den, så ska jag inte hålla på, nu fick du åka på din motorcykel, därför ska jag få gå på spa, utan jag tänker att jag tjänar någonting på att han åker iväg med sin motorcykel, för att jag får en gladare man och då blir det bättre för oss. Så jag tycker det är så jäkla sorgligt att man behöver förhandla för, nu ska jag göra det här, utan att man tänker att jag gör det här för det är bra för oss, för då blir jag gladare. Så synd att det är den här tävlan, men det är ju det. Förhandling i tid. Men jag tänker att det här måste ju vara någonting som man
egentligen ska lära sina döttrar och söner från början. Men om man redan är vuxen så har ju tåget gått. Man kan ju inte, alltså, nej, om det redan är för sent. Om man inte vill att man ska hamna i... Min mamma uppmuntrade mig att ta plats och så, för att hon tog inte lika mycket plats. Nu tar jag plats och jag får dåligt samvete, men min son och vad det nu blir kommer ju se mamma ta plats med dåligt samvete, men de kommer inte märka det. Så att jag tror att nästa generation kommer det falla sig så naturligt. Mm. Jag tror inte tror det kommer du vara det? Så. Ja, det måste bli så. Varför måste du det? För vi har väl kommit längre än våra föräldrar. Jag vet inte. Jo, har vi inte det? Nej, jag vet inte. Eller? Jag vet inte. Ja, men jag tycker att kvinnor ska vara mer arga och ställa mer krav och hota och ställa ultimatum och bete sig. Ja. Och går det så går det. Ja, om det är så att man har en sån man. Nu har jag en sån himla snäll man, så jag får verkligen inte göra sånt här. Då kommer jag bli en diktator. men jag tror att man ska se sig själva som ett team. Istället för så här, nu ska jag vinna över honom. Så. Mm. Den här fotbollsplanen, vi spelar i samma lag. Det blir inget bra om du sparkar på mig, då gör vi inga mål. Fast nu är det här väldigt heteronormativt, men det kan inte hjälpas. Men jag tänker att relationen kvinna-man, det handlar hela tiden om att vara så jäkla listig som möjligt. Ja, men kvinnlig list slår ju allt. Mm. Så vilken grej det är. Det finns ingen bok för det. Det är bara någonting man får. Jag tycker du ska skriva boken Så här vinner du över din man utan att han fattar vad som hände. Den boken, du fick den titeln av mig nu. Ja, kvinnlig list. Make it happen. Men då måste de förbjuda män att köpa böcker. Ja, så att vi kan behålla den här kvinnliga listen. Den är så jäkla bra. Vi ska gå vidare, men först så ska vi titta på vad kvinnorna på stan säger om jobb och pengar och sånt. Är du nöjd med ditt jobb? Ja, det är jag faktiskt. Ja? Än så länge. Ja? Mm. Och vad jobbar du med? Jag är ansvarig för försäljningen i Sverige på Design House Stockholm. Åh, vad coolt. Det var coolt. Ja. Det var ett coolt jobb. Coolt jobb. Ja. Har du funderat på om du ska starta eget eller byta karriär? Eller jobba dig upp efter? Mm. Du är hungrig. Du har blivit hungrig. Ja, under... fast både och faktiskt. Mm. För man vill även inte kanske ge så mycket som man gjorde innan. Nej. Heller. Nej. Men kan man göra karriär och jobba deltid? Jag tror inte det. Nej. Man faktiskt måste... inte att vara mamma också. Nej, ja. Vem är det som betalar räkningarna hemma hos er? Jag. Är det du? med bara dina pengar? Nej, jag måste skoja. Vi gör det tillsammans. Men själva betalningen, gör ni det också tillsammans? Nej, det gör jag. Du sitter ner med bankdosan. Ja, exakt. Mm. Så då har du full koll på hur mycket utgifter ni har och så. Mm. Men har din man det? Ja, men det tror jag faktiskt. Ja, okej. Okay. Fast jag har inte helt kanske, men ja. Mm. Okej. Okay. Är du bra på pengar? Hyfsat. Ja, okej. Okay. Så du ska inte göra av med så mycket här i lördags shoppingen? Nej, det ska jag inte. Tänkte du mycket på ditt jobb när du var mammaledig? Nej, jag har nog rätt bra... Jag känner att jag kan nog stänga av rätt bra. Mm. Men jag tänkte om du tänkte, ska jag göra någonting annat? Ska jag starta eget? Mm. Det blev så att jag bytte jobb precis efter henne i alla fall. Ja. Jag har ju två till. Mm. Och hur kom det sig? Det var nog lite tillfällighet. Mm. Mm. Men jag menar, jag tänker liksom att jag försöker leda dig in på att föräldraledigheten gjorde att du började tänka på allvar över din karriär. Mm. Nej, det kan att man blir stark av att vara mamma. Ja, absolut. Och att man liksom, nu måste jag satsa för det är värd. Mm. Så. Mm. Så var det va? Ja. Jo, men det är ju så att det är ju ändå mycket tid man lägger på jobbet, så det är klart att man... Ja, man ska göra något som man trivs med. Ja. För det går ju ut över familj och barn. Då. Mm. Ja. Vem är det som betalar räkningarna hemma hos dig? Vi delar ganska så lika. Både jag och Kalle. Men jag får även hjälp av mina föräldrar. Ja, okej. Okay. Men jag menar själva, liksom, vem som sätter sig ner och gör de faktiska inbetalningarna? Det gör vi tillsammans, båda två. Ja, okay. Ja, ni gör det. Ni sitter ner tillsammans. Vi sitter ner tillsammans. Ja, vad duktigt. Ja. Ja. Funderar du mycket på... ekonomi och vad ni har för budget och sådär? Ja, nu när jag är mammaledig. Ja. Men innan gjorde jag inte det. Ja. Vad jobbade du med innan du blev gravid? På Teamspot, ja. Ja, okej. Okay. Mm. Och det tänker du fortsätta med efter? Ja, jag tänker gå tillbaka. Ja.
Men vad drömmer du om att bli när du blir stor? Inte en aning faktiskt. Nej. Jag trivs bra med det här yrket. Ja? Ja, ja. Så då fortsätter du så? Men vad tänkte du, vad ville du bli när du var liten då? Jobba i sportbutik? Ja, hemmafru skulle jag vilja bli. Hemmafru? Men det vill du inte längre? Jo, det skulle jag vilja. Ja. Men min sambo tycker att man ska vara ute och jobba och träffa människor. Helt rätt. Man, när man inte bara får välja dem man vill prata med. Ja, okej. Okay. Men du får väl fortsätta att skaffa barn och skaffa, så att du liksom är föräldraledig hela tiden? Nej, okej. Okay. Inte det? Nej. Varför inte då? Nej, det har med kroppen att göra. Ja, okej. Okay. Okay. Men tack så hemskt mycket. Vilka är de vanligaste ekonomiska misstagen kvinnor gör när de går in i familjebusiness? De vanligaste misstagen. Jag vet inte. Slösa för mycket, kanske? Slösa för mycket? Ja, jag gör det i alla fall. Ja. Men det är ju helt... Ja, vad slösar du pengar på då? Mat. Jag tycker om att äta ute. Man kan inte slösa... Jaha, äta ute. Nej, ja. Inte. Mm. Fil. Och handla på Ica. Flingor. Nej, men att äta ute, det tycker jag är väldigt härligt. Och sen så typ så här behandlingar, massage. Så det tycker jag är jätte... Jag är inte så mycket så här kläder, utan mer... Nej. Lyxa till det tillfället. Och sen så när mina pengar är slut så blir Gustav min provider. Aha. Ja, det är liksom så det är. Ja. Och jag vet inte om det är ett misstag. Jag känner liksom att det är en vilken vinstlott liksom. Men så ni har inte, för det här nu ska vi verkligen grotta ner oss i det här. Ekonomi. Alltså har ni alltså för gemensam ekonomi kan innebära massa saker. Ja. Men har ni ett gemensamt konto? Vi har ett gemensamt konto. Det är ett räkningskonto. Mm. Så vi har varsitt konto och så dras det pengar till räkningskontot för alla räkningar. Mm. Men så också mer för att vi ska spara. Ja. Så det, ja. Och sen så har ni varsitt privatkonto där. Ja. Och det har ni inte insyn i varandras? Nej. Nej. Nej, det tycker jag inte man ska ha. Någonting får man ha själv. Jag vet inte att han ska bara, varför köpte du den här? Det har inte du med att göra. Nej, men Marisse får exkludera andra kvinnor. Men, ja. Men för det finns ju de som alltså, de har ett konto. Men det är inte klokt. Och sen två kort. Va? Och då kände jag att jag skulle behöva motivera varenda idiotisk grej jag köper. Nej, skit i det. Två stycken skaffar ett liv tillsammans. Men du behöver inte så här smälta ihop med personer som det blir... siamesiska tvillingar ekonomiskt. Det låter helt vansinnigt. Hur, alltså jag tänker att i ett förhållande så ofta så en tjänar mer, en tjänar mindre. Mm. Oftast är det mannen som tjänar mer. Hur ska man vara självständig så att man känner att man bidrar på ett vettigt sätt men samtidigt inte blir... Alltså hur ska man lösa sånt? Nu är det jag som tjänar mer. Mm. Men jag skulle säga att i vårt fall så är det så att jag värdesätter Gustavs insatser precis lika mycket. Ska man tänka så här, man bidrar med så mycket som man kan, eller ska man tänka, ja men vi betalar exakt samma procentsiffra av det vi drar in, då blir det rättvist. Bla, bla, bla. Så gjorde vi. Ja. För att jag menar, betalar vi hälften, då blir det ju jättemycket annorlunda. Mm. Förut när Gustav jobbade som anställd, men nu äger han ju byrån med mig, så nu är det ju... Aha. Så innan fick han lön av dig och nu får han lön av sig själv eller vad? Ja, det kan man säga, han har egen firma. Okej. Hur mycket sparar ni i månaden? Gud, jag vet inte. Här eller betalar ni fortfarande av på bröllopet kanske? Det är klart. Men alltså, det är en jättebra fråga. Det där har han koll. Och här är vi lite ojämställt. För jag har inte koll på vår ekonomi. Det är han. Jag vet att det ser bra ut. För att han räknar och tycker sånt där är kul. Och jag tycker inte det är kul. Så. Men tycker du inte att det är kul? Jag har alltid avskytt siffror. Det har stressat mig. Jag är uppväxt i... Bredäng med mamma och lillebror. Alltså vi hade väldigt dåligt med pengar. Mm. Och allt man gjorde var att skulle räkna och hålla på och sånt där. Ah. Och det bara stressade mig hela den där grejen. Mm. Men för att kunna strunta i pengar så måste man ju kunna ha lite. Sådär. Nej, men så Gustav sköter allt det där. Mm. Men jag kan tänka mig att vi kanske sparar 5 000 i månaden och sånt där. Mm. Mm. Säkert helt fel, men jag tror det. Tillbaka till det här med förhållande och pengar. Mm. Man har ju pratat mycket om att
kvinnorna, alltså vi, nu med vår generation känns det som att det kanske kommer någonting annat, men att kvinnorna som födda, alltså 40-50-talet och tidigare, de hade inte råd att skilja sig. Nej. Därför att om de skilde sig, så var skulle de bo? De hade ingen inkomst, de hade ingen allt där. För att det var mannen som hade tjänat pengarna. Och vilket är fruktansvärt. För fan för det. Men nu har vi en annan situation. Alla ska jobba hela tiden, lika mycket. Mm. Och tjäna pengar och ha karriär och sådär. Men det känns som att vi kanske fortfarande är i ett läge där det blir mycket tuffare för kvinnan om man skiljer sig. Ja, men alltså kvinnan är fortfarande ekonomiskt underlägsen mannen. Mm. Jag tror det här underläget gör att man hamnar i beroendestället. Jag vet par som är tillsammans, noll kärlek. Men det är mest praktiskt nu. Bostadsrätterna är så dyra. Mm. Och de skulle inte ha råd. Man har två barn och ändra in pengarna och vill inte sätta sin respektive i skiten liksom. Mm. Det är galet att, så här, att det blir det här företaget man driver när det inte är kärlek längre. För jag har ju en tanke om att det huset som vi bor i ska jag ha råd att bo kvar i. Även om vi separerar. Det är väl bra. Så. Men då tycker Joakim att det är oromantiskt. Och då är ju frågan, men det är hur är man ekonomiskt smart utan att tappa all typ av romantik? Men hur menar han att det är, det är oromantiskt att tänka så? Ja, jag tror, ja. Det är bara en tanke. Men jag tror att man ska tänka sitt eget spår. Hur vill jag ha det? Man kan inte bero på någon annan. Alltså, och gud vad bittert låter. Men 50% separerar. Är det 50%? Ja, jag tror det, men inte mer. Väldigt många gör det. Och hur vill du ha ditt liv då? Alltså, man kan ju inte bero på en person. Det går inte. Nej. Okej, så jag pratar om pengar. Det betyder då att jag inte har några pengar? Nej, men det betyder att du kanske vill ha mer. Ja. Så. Det är ju bara de här överklassarna, alltså riktiga, som inte pratar pengar. Nej, just det. Nej. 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 Och det, för men det är fult. Ja, det är för då får precis, alla veta exakt. Att man okay. har så mycket. Ja, okej. Okay. Men jag aspirerar inte på att vara överklass. Nej. Jag vill bara vara snuskigt rik. men jag kan berätta för dig, om för att du ser väldigt intresserad ut, om jag var rik, vad jag skulle göra med pengarna. Ja, vad skulle för det tycker jag är väldigt, för pengar i sig har ju inget värde. Det är ju bara dumheter och det är ju ingen trygghet heller. För tänk om bryssen kommer att ta oss och så sjunker, då är pengar inte värd någonting. Då spelar det ingen roll vad man har på det här sparkontot och så vidare. Nej, om jag var rik så skulle jag köpa ett hus till min syster och en bil till min mamma och en liten stuga till min faster. Vad fin du, som det är bara därför med alla jag vill andra. Vara rik. Ja. Vad ska jag ha? Vad vill du ha? Om du, jag tror du är ganska rik, men låt säga att du är så här riktigt fuck everybody rik. Men jag ska ha så dåligt samvete då. Jag har alltid, det kanske låter fånigt. Varför har du en massa dåligt samvete för? Nej, jag tycker du ska njuta av din fantastiska livssituation. Ja, jag har alltid, ända sedan jag var liten. Jag kommer ihåg när mamma och pappa skramlade ihop till en mountainbike till mig när jag var 10 år. Jag visste hur jobbigt de hade det. Alltså jag mådde så dåligt den julen. Plus att den blev ju snodd där i Berings centrum. Det var skitfin mountainbike. Jag fick ha den en dag. Det var fel förort att ha mountainbike på. Nej men gud vad hemskt. Han hade cyklat på den. Ja, han cyklat i centrum. Och sen när jag kom tillbaka var bara hjulet kvar. Jag kommer ihåg att jag bara... hela vägen. Nej men jag... Det skulle kännas fel att sitta på så mycket. Jag vet när folk röstar politiskt att man... Många säger att det här blir bra för oss. Och, jag hoppas att man tänker större. Och därför blev jag så glad när du... Ta dina familjemedlemmar först. Liksom. Jag trodde tänkte så här, okej, vad ska du köpa till dig själv? Mm. Och så kommer mamma och tänkte, okej, då kommer du på andra plats. Nej, just det, syster var först. Mm. Det tycker jag är himla bra. Ja, då har jag hamnat i Lyxfällan. Välkommen Patrik Grimlund. Tackar. Det kanske inte, jag kan tänka mig att väldigt många människor har återkommande mardrömmar om att hamna i Lyxfällan. Men för mig så är det en våt fantasi. Aha, du är äntligen här. Ja, att få stå här med dig. Och i min fantasi så säger du att det är den vackraste budgeten du har sett. Och att vi får väl se om fantasin överensstämmer med verkligheten. Jag är lite rädd för att det inte är så. Okej, boendekostnader.
Vad säger du själv där? Tänk till här högt. Vad har ni för utgifter? Ja, men jag vet bara att jag brukar säga att vi bor så billigt, att vårt hus är så billigt och att det är så låga räntor så att vi bor ungefär som i en etta. Jaha. En hyresetta. Ja. Så runt 5000. Runt 5000. Då räknar ju du bara med, vad då? Du räknar med el, larm och vatten. Men ni har också ränta och amorteringar på 4 och 5. Okej. Okay. Så då är vi helt plötsligt uppe i... 9 och 5. Ja. Ska jag sätta över 4, 5, 6, 7, 8, 9? 9 och 5 då. Det som slår mig vid boendet här, ni har väldigt höga elräkningar. Ja, vi eldar med pellets och när de tar slut så går vi på el ibland. Ja, direktverkande el. Mm. Mm, det är dyrt. Då ser vi på matkontot då. Hur står det till där? Har du koll på det? Maten? Ja. Ja. Och då räknar vi in här då både det du köper i butik och även systembolag och lite kring. Det du äter och dricker. Mm. Hela familjen. Och då ska man ju komma ihåg att ni är 4 barn i familjen också. Mm. Vi klumpar ihop det här då, och då är det faktiskt så att ni har ett matkonto på hela 12 000 i månaden. Så det är ju ganska extremt. Men som sagt, ni är... Många i familjen också. Är det småhandling hela tiden? Ja, jag tror att det är småhandling och att jag vägrar att tänka att... jag vägrar dra in på det. Jag vägrar tänka, ska jag ta en billigare pasta? Ska jag verkligen köpa så här mycket ost? Ja. Jag skulle det är något som du prioriterar. Aldrig rehoppa mat. Nej. Då får jag vara bra fattig. Ja, okej. Okay. Så mat är i stort sett det sista du skulle tulla på och dra in på. Ja. Då kommer vi till gemensamma kläder, klädkontot här för familjen. Jag tror inte att det var någon det brukar nog vara mer. Okej. Okay. Det som jag har här, det är 6500. Men sen berättar nej, du... Nej, det brukar inte vara mer än det. Ja, det där. Det verkar lite osäkert här. Ja. Det innebär ju att ni skulle shoppa kläder för en... bra bit över 70 000 per år bara till barnen. Nej, men det gör vi inte för så, men då stämmer så inte ser det inte ut. Vi ska göra en budget som stämmer, så då tycker jag att du får justera den där. Jag tror att det var lite födelsedagspresenter till andra från... Jag tror vi kan göra så. 3 000 är mer en sann siffra då? Ja. Mm. Transport, hur står det till där med olika busskort, eventuell bil? Nej, ja, vi har en bil som är avbetald. Ja, ja. Bra. Inga bilån? Nej. Som vi kör lite ibland. Jag tror inte att vi tankar. Jag undviker att tanka. Jag kör på ångorna och sen så tankar jag in. Ja. Men kanske 600 i månaden max. Som ni tankar för. Men sen är det väl skatt, försäkring, service, reparationer, besiktning. Mm. Men om du säger att ni tankar för 600. Ja. Då tror jag att den totala kostnaden i slutändan är ungefär dubbla. Så 1 och 2, men här får vi avrunda då till 1 000 kronor. Mm. Sparande, finns det något sånt? Ja, det gör det. Ni sparar faktiskt riktigt bra till alla 4 barnen. Mm. 2, 8, 3 000 får du sätta upp på sparande. Nej. Där. Och då kommer vi till lån. Och här hade ju du tänkt att sätta upp huslån, men det vill inte jag göra, utan det ligger under boendet. Allt som har med boendet att göra ligger där. Och här kommer övriga lån, det vill säga om det finns någonting hos CSN, om det finns några blankolån eller sms-lån. Mm. Det gör det inte. Nej. Nej, men inte. Så vi har inga lån helt enkelt kan man säga. Nej. Fast jo, det har vi har huslånet, men det ligger det här. Det ligger där, ja. Och det är ett befogat lån, definitivt. Mm. Övrigt, här är det ju väldigt... mycket utgifter. Mm. Nytt fönster 12 000. Det är en engångssumma ska vi komma ihåg. Ja, den summan på 12 000 får vi slå ut i alla fall på 12 månader för att det ska bli rättvist här. Men den här övrigt posten, vet du hur mycket den uppgår till? Nej. Nej. 15 500. Nej. Men det är ju för att fönstret ja, lyras. Ja, ja, ja. Ja, okej. Okay. Så jag skulle säga att gör det här rättvist så landar vi på 9 000. Ja, ja, vad säger du nu då när du har fått se din ekonomi här på svart på vitt? Att... Boendet var dyrare än vad du trodde. Mm. Kläderna tycker du går åt för mycket. Mm. Och övrigt är ju fasansfullt. Ja, och det är faktiskt... Men det här ser ju jättebra ut. Det är inte ofta jag ser en sån här kolumn. I stort sett så ser det ju hyfsat bra ut. Jag är mest chockad över ert matkonto på 12 000. Mm. Och där tycker du absolut att det är befogat. Mm. Mitt sista råd här nu då... Se över utgifterna, många bäckar små här på övrigt. Mm. Kolla om ni kan faktiskt göra en gemensam investering i boendet så att ni får i alla fall ner driftskostnaderna, elen. Mm. Men om vi ändå ska försöka applicera det här lite på mammor överallt. Mm.
Ska man lägga mer i sparande på barnen? Det är jättesvårt att säga vad man ska göra, för det är individuellt hur man... Mm. En del får ju knappt pengarna att räcka till mat och hyra, och då känns det förmätet att säga att man ska lägga mer än 3 000, för det är ganska mycket för många familjer. Men jag tycker att det är jättevettigt att har man råd, sätt i alla fall av halva barnbidraget. Och det är ungefär vad ni gör, ni sätter av 700 kronor per barn. Mm. Och det tycker jag, då kan man ha gott samvete. Och det, börjar man med det från barnen är nyfödda så blir det en bra slant när de fyller 18 eller 20. Mm. Nyckeln till att hålla budgetar, det är att sätta mål och känna att man har faktiskt en riktig motivation. Inte att någon annan har sagt det, utan att du och Joakim kommer överens tillsammans och gör det till en sport. Innan vi fyller XX, då ska vi vara skuldfria. Mm. Och ett hus i Provence. Det är också, det är bra. Lägg ribban högt. Underbart. Ja. Ja, lycka till då. Men tack så mycket för idag. Nu ska jag iväg på nya uppdrag. Ja, lycka till med det. Håll hårt i pengarna. Hej. Hej. När det gäller detta med, man vet, du vet vad du tjänar, det vet du ju. Ja. Ja, men du vill inte säga? Vänta, jag tror att det är 33-34 någonstans. Jaha, men magiska... varför får inte du 40 då? Nej, alltså det är ju som anställd så är det mest magiska. Så. Nej, jag tycker jag ska ha 40. Men du vet ju själv som egenföretagare att det går någon gräns där, ja, skattemässigt. Ja, det är därför jag har 33. Ja, ja. Jag tänker låta som att jag är helt jättebig. Mina revisorer sköter det. Ja, men det är de säger att det här eventuellt är nog bra. Mm. Ja. Nej, men det är så här, revisor, redovisningsassistent och sen har hon en assistent tror jag. Jag fattar ingenting. Nej, inte jag heller. Gör vad ni ska göra. Skicka räkningen. Eventuellt betala den innan den går till inkasso. Jo, men att jag vet vad jag tjänar och sen så ger jag det här till Joakim och så betalas räkningarna. Mm. Och sen har jag lite över och sen går lite till... Men vad lägger man pengarna på egentligen? Och att nu gör jag aldrig det. För att jag tror inte att jag vågar. Men om man skulle gå in på kontohistoriken så... Nej men gud, jag vet att jag gör så här punktinsatser ibland och jag köper nya träningskläder, jag tränar rätt mycket. Mm. Som ni ser. Du tränar så mycket. Jag är gravid. Det går jättebra med äsen. men du, vänta här nu, du tränar så mycket så att du sliter ut träningskläder. Ja, det är. Oj! Ja. Och sen så tycker jag det är kul med träning. Nu blir jag trött på att jag tänker på det. Mm. Men jag tycker det är kul att och ha snygga träningskläder. Nej, men nu köper jag träningskläder för jag kommer inte ner i dem jag hade förut. När jag var liksom smärt. Utan nu behöver jag lite så här större storlekar. Mm. Mm. Men hur mycket tror du att du lägger på din egen persona? Hår, smink, ja, just det. Kläder? Smink är ingenting. Men, varför inte då? Jag behöver inte det. Nej, jag skojar. Nej, det gör du ju inte. Jo. Men du gör det. Nej, men jag... Ja, jo, jag är med. Det gör jag med. Men jag blir gul på vintern. Det börjar komma nu. Nej, men jag är inte... Jag är inte som smink. Jag är riktigt så här... Tom girl, tror jag. Jag har aldrig varit för så här jättemycket smink. Det vill jag också vara. Hur blir man en sån? Jag vet inte, men jag orkar inte plottra till mig. Men att jag tycker det är jättefint när andra gör det. Mm. Men hår försöker jag fixa lite då och då. Mm. Men jag vet inte hur mycket jag lägger på mig själv. Jag vågar inte tänka på det. Nej, men om jag ber dig tänka på det? Ja, jag kanske lägger 600 spänn på hår varje månad. 600 i månad? Mm. Mm. Ja. Mm. Och sen så något plagg eller flera för kanske 1000 i månaden. Mm. Och sen så äter jag för massor av pengar. Vad är det du äter? Brunch. Brunch tycker jag om. Träffar tjejkompisarna och bruncha. Mm. Det är dyrt. Jättedyrt att bruncha, speciellt i Stockholm. Går man till något fint hotell då? Eller vad? Ja, gärna. Eller gärna ja, men där de har god äggröra. Det är... Ja, okej. Okay. Tack så hemskt mycket för att du kom hit idag. Tack, och delade med dig av din buk. Ja. Och din ekonomi och allting. Mm. Det kommer bli jättebra. Jag tror att det kan bli en kille till. Men tror du det? Ja, vi får se. Det har inte fått en gravid form. Nu är det bara fläsket som säger att det är en kille i sådana fall. Lägger sig valkarna på det sättet.
Jag har glömt allting. Har jag ens fått några barn? Ja. Tusen tack för att du kom hit mycket. Idag. Och tack till er där hemma. Det här var sista programmet för den här omgången. Jag hoppas att vi kommer tillbaka, att vi ses igen. Jag hoppas att ni har haft kul, för det har jag. Hej då!